Hej Selma, kom gumman. Man kan inte gräva på det, kom. Ja, kom då. Kom igen då. Du vågar, kom igen. Kom, det bara gå över. Titta på Tiva, Tiva vågar. Ja, bra tjejer, bra, duktig. Tiva fattar ingenting. Tiva. Tiva. Hon bara, nej det är läskigt. Tiva är smart. Nej, inte där, kom. Här. Tiva. Kom. Hon